Så i förra klippet så såg vi att om vi har ekonomisk tillväxt i ett stort land i just vår exportsektor så leder det till att landets terms of trade faller. Så att ofta så är det ändå såklart bra att vi blir bättre på att tillverka det här som vi exporterar. Men den där effekten, den mattas lite av att vi samtidigt får lite sämre betalt för det som vi säljer. Så vi säljer mer, men det vi säljer får vi lite mindre betalt för. Och rent teoretiskt så skulle det alltså kunna leda till att vi blir bättre på att sälja saker, men priset på det vi säljer, det faller så otroligt mycket. Så att totaleffekten blir att det liksom är skadligt för landet. Så det kallas för sån här fattigdomsskapande tillväxt. Och vi kan ta ett sånt exempel här. Zambia, det är liksom en av världens absolut största exportörer av koppar. De bara vräker ut koppar över världen. Så att tänk nu till exempel att Zambia plötsligt hittar ännu flera koppargruvor. Då ska du visa nu att det här kan vara skadligt för Zambia. Och också fundera lite på vad är det som måste gälla för att den här extrema situationen faktiskt ska uppstå. Att vi blir bättre på någonting, men det skadar landet. Men idén är ju liksom hyfsat enkel. Tänk dig att i utgångsläget här så är vi i Zambia och de tillverkar och exporterar massa koppar. Och vi kan säga att de säljer 1000 kilo. För varje kilo så får de $10. Det gör då att Zambia drar hem $10,000 på den här kopparexporten. Och så hittar man de där nya koppargruvorna. Det gör att man kan dubbla sin export. Så att plötsligt kan man då sälja 2000 kilo. Men det där ökade utbudet, tänk dig världsmarknaden för koppar. Det här kommer att göra att utbudet på koppar i världen ökar. Vilket då i sig kommer trycka ner priset på koppar. Speciellt då eftersom Zambia har en så stor del av världsmarknaden. Så de här extra 1000 kilorna kommer verkligen att kännas på världsmarknaden. Så att Zambia säljer mycket mer. Men priset har fallit så mycket så att de totala intäkterna här för Zambia är mindre nu än de var innan vi hittade de där nya koppargruvorna. Så att det är två effekter. En mängdeffekt. Vi pumpar ut mera koppar. Men också en priseffekt. Priset på det som vi säljer, det faller. Och då kan man ju fundera lite på vad är det som måste hända för att det här verkligen ska uppstå. Så tänk dig helt enkelt utbud efterfrågan. Säg att vi till exempel har, ja, vad ska vi säga? Vi har en, här är vårt utbud på koppar. Och så kanske efterfrågan ser ut på det här sättet. Så att den är ganska flack här. Det innebär ju att de här konsumenterna är ganska känsliga för vad som händer med priset på koppar. Så att om kopparpriset är ganska högt så vill man absolut inte köpa speciellt mycket. Men om priset går ner lite grann så vill man ha väldigt mycket mer. Så att det där kommer innebära att om nu Zambia pumpar ut mera koppar, då får vi ett nytt utbud. Men effekten blir att priset på koppar i världen, det faller bara lite grann. Så att för att vi ska få den här fattigdomsskapande tillväxten så kan du tänka dig att vi måste ha en situation där vi har ett utbud och så har vi en efterfrågan som är ganska vertikal. Va? Så att här är konsumenterna av koppar väldigt okänsliga för vad som händer med priset på koppar. En oelastisk efterfrågan. Det är ju liksom, om du kommer ihåg grundkursen, efterfrågan på barncancermedicin. Spelar ingen roll om det kostar $10 eller $20 eller $30. Du köper ändå den här medicinen till ditt cancersjuka barn. Så att det här, när Zambia plötsligt nu trycker ur sig mer koppar, så kommer det ha en väldigt stor effekt på priset här på världsmarknaden. Så att det måste liksom vara så här att
att Zambia för det första redan nu säljer, exporterar väldigt mycket koppar. Okej? Så att vi måste liksom redan nu ha en väldigt stor handel. Och dessutom så måste då efterfrågan på den här varan i världen vara väldigt okänslig för priset. Då kommer vi få det här kraftiga prisfallet som eventuellt då gör att landet faktiskt får det sämre av att vi har blivit bättre på att tillverka någonting. Så om vi då gör ett litet försök att illustrera den här fattigdomsskapande tillväxten, då kan vi ju sätta koppar på ena axeln och allt annat på den andra. Och så vet du att här finns det ju egentligen oändligt antal indifferenskurvor. Där allt som vi kräver är att de har den här negativa lutningen. Och ofta så antar man också att de är buktade på det här sättet. Så att vid respektive indifferenskurva så visas liksom alla kombinationer av koppar och allt annat som gör oss lika nöjda. Och ju längre uppåt vi kommer, desto nöjdare är vi. Så det här visar ju vad vi vill konsumera. Medan produktionsmöjlighetskurvan, den visar ju vad vi faktiskt kan producera. Sen vad vi faktiskt kommer att producera här, det bestäms ju av relativpriset på koppar. Så säg att det ser ut någonting sånt här. Det där relativpriset skulle då styra företagen till den där produktionsmixen. Okej. Sen rör vi oss ut mer den här linjen för att komma upp så högt som det bara går på det här nyttoberget. Så långt upp mot solen som möjligt här, va? Så att det är här som vi kommer att konsumera. Så att eftersom vi tillverkar mycket mer koppar än vi själva konsumerar, så kommer det här bli kopparexporten. Och som tack för att vi exporterar så där mycket koppar så får vi så här mycket av alla andra varor. Men sen händer då den här snedvridna tillväxten i kopparindustrin. Så då vet du att du ska ut med produktionsmöjlighetskurvan åt det här hållet. För det ska vara mycket mer här än det går upp här. Va? Kanske inte går upp alls där. Så att vi får något sånt här. Snedvriden tillväxt. Vi blir bättre på att tillverka koppar. Det innebär förmodligen att vi kommer sälja mer, exportera mer koppar. Vilket då i vissa fall kommer leda till att relativpriset på koppar, landets terms of trade, kommer att falla kraftigt. Så att den här prislinjen ska då bli flackare. Och säga att det leder till att det nya relativpriset på koppar blir någonting sånt här kanske. Och vid det där nya relativpriset så kommer vi alltså tillverka den här kombinationen av koppar och allt annat. Och sen kan vi då röra oss ut med det här nya relativpriset. Så vi kommer upp till en så hög nyttonivå som det bara är fysiskt möjligt. Och här ser du att nu kan vi inte längre komma upp till den här I0 som vi nådde tidigare. Utan det bästa vi kan komma upp till, det är ju någon linje som ligger kanske här, va? I1. Som vi tangerar kanske där. Så att det där blir ju då vår nya konsumtion. Så att det innebär att vi kommer att exportera så här mycket koppar. Men som tack för den exporten så får vi nu ett sämre bytesvillkor. Lägre, sämre terms of trade. Vilket gör då att vi inte blir helt enkelt välståndet i landet i termer av nytta blir lägre än innan den här tillväxten skedde.